Pension, ett ämne som berör många och som oroar många. Därför ska vi ta och spräcka hål på 5 stycken pensionsmyter. Se till att kolla in det här. Myt nummer 1. Hela min pension är placerad på börsen. Många kan känna sig oroliga att pensionen skulle vara placerad på börsen och kan därmed både stiga och falla. Men hela pensionen är inte placerad på börsen. En stor del av inkomstpensionen, den ligger ju faktiskt hos staten och är inte börsexponering mot. Så du har en stor del som inte är börs. Därför kan det faktiskt vara lönsamt för dig att i din tjänstepension och eventuellt privatsparande ha mer exponering mot börsen. För på lång sikt har det gett ett bra resultat, även om det på kort sikt kan svänga lite. Och där har vi spräckt myt nummer 1. Myt nummer 2. Kvinnor missgynnas i pensionssystemet. Nej, det finns ju inte så att kvinnor systematiskt skulle missgynnas i pensionssystemet, utan den är egentligen lika för båda könen. Men däremot så finns det ju tyvärr skillnader då i form av att kvinnor är hemma oftare och längre med barnen och därmed då får in mindre pension. Och det kan ju i slutändan ge en viss skillnad i resultatet. Det finns också skillnader i lön, vilket gör att faktiska slutresultatet kan vara sämre för kvinnor. Men systemet, det ska inte systematiskt missgynna något kön före det andra. Men däremot, se till att fördela föräldraledighet och se till att förhandla lönen. Myt nummer 2, stämmer den verkligen? Nej, det gör den ju inte. Myt nummer 3, det är för långt kvar, jag behöver inte bry mig om pensionen nu. Nej, det stämmer ju inte. Pensionen, då du går i pension, ja, det kan ju vara en bra bit kvar. Men pensionen, den kommer du börja spara in så fort du börjar vara arbetsverksam. Och det är nu, så att det finns redan nu saker du kan förbättra och påverka för att ge dig ett bättre resultat i slutändan. Så att, nej, skjut inte det här framöver, utan se till att börja fundera över det och ta hand om det idag. Myt nummer 3, nej, det stämmer absolut inte. Myt nummer 4. Det spelar ingen roll vart jag har pensionen. Nej, det spelar ju all roll vart du har din pension. För det första, det finns många olika delar. Dels det staten sparar, det arbetsgivaren sparar och det du själv sparar. Men den gemensamma nämnaren är, det finns avgifter. Det här har du mycket att tjäna på, att jämföra och se till att flytta där du kan få bättre avgifter och i slutändan då förhoppningsvis en bättre pension. Och det där kan göra väldigt, väldigt stor skillnad, för det är ju långsikt. Väldigt långsiktigt sparande. Så att, jo, se till att jämföra olika banker och institut och hitta en bättre avgift. I 4:an, den stämmer absolut inte. Myt nummer 5. Jag behöver inte spara. Jag har ju allmän pension. Nej, du gör ju rätt i att spara själv. Dels bör du spara själv och se till att chefen betalar in tjänstepension till dig. De två delarna kommer att vara otroligt viktiga i slutändan utöver din allmänna pension. Så att, nej, se till att få igång sparandet, se till att få igång det redan nu. Myt nummer 5, den kastar vi iväg.